Palmecentret har på många olika sätt bidragit till att göra skillnad i de länder där vi verkar. Ett väldigt konkret exempel som jag själv tycker verkligen har inneburit en stor förändring för inte minst kvinnors politiska situation i Namibia är ett utbildningsprogram som vi gjorde tillsammans med det socialdemokratiska partiet SWAPO i Namibia för ett antal år sedan. Där partiet hade bestämt sig för att man likt den svenska socialdemokratiska modellen ville ha varvade listor men hade lite svårt att hitta tillräckligt många kvinnor som ville ställa upp inför det kommande parlamentsvalet och liksom vågade ta plats på listorna. Så då genomförde vi ett utbildningsprogram tillsammans där vi jobbade med att stärka kvinnor och få dem att våga ta plats. Och sen förra valet så har SWAPO en varvad lista till parlamentsvalet och den kvinnliga representationen i parlamentet ökade väldigt kraftigt. Jag hoppas att centret har kunnat förmedla kunskaper och erfarenheter som har byggts upp inom den svenska arbetarrörelsen. Och att vi inte bara kunnat förmedla ett ekonomiskt stöd utan också en kunskap om hur demokratin kan och bör fungera. The Palmer Center has really made a difference in the Philippines. The Palmer Center's life has spanned the past three decades of the return to the democratization process in the Philippines and even the years of our anti-dictatorship struggle against martial law. The Palmer Center and its various leaders and the members have in so many ways provided us moral support, international solidarity that Olof Palme was so noted for on the world stage in our struggle to defend human rights, to seek accountability for plunder, and to engage more effectively in our so-called contested democracy. So happy anniversary to the Olof Palme International Center and Taksamigat for all your brotherhood and sisterhood with us in the Philippines, which we continue to count on in the future. Jag tycker att det jag kanske just kände igen mig som allra mest och förstod betydelsen av vårt samarbete, det var på Filippinerna där vårt systerorganisation och parti Akbayan har tagit vår modell väldigt mycket att organisera sig genom ett studieförbund, facklig organisation, parti och till och med ha ett Folkets hus som man tas till när man ska dit och träffa dem. Och det tycker jag var väldigt kul. Så att arbetet efter Olof Palme och hans värderingar bärs i praktiken genom Palmecentrets aktiviteter. Att vi har så många utvecklingsprojekt runt om i världen, stödjer partier, stödjer fackföreningar så att människor har förmåga att organisera sig själva och slåss för sin utveckling. Det betyder oerhört mycket. Ja, det minne som jag bär med mig, och inte minst nu när jag sneglar på Lisbeth och Olofs familj här, det är att jag ofta när jag är där ute så säger man att Olof Palme har varit här. Man säger inte Palmecentret, och då tänker jag, han rör sig där ute, han finns. Och ibland säger de också, han var här i våras men han kommer tillbaka till hösten. Och då känner jag att det är så levande hans gärning, och den kan vi fullfölja den, så känns det väldigt fint. Namnet Olof Palmes internationella center, det är en enorm tillgång i världen. Alla vet vem Olof Palme är, men det är också ett ansvar för alla som arbetar i Olof Palmes namn att vi lever upp till de värderingar och de ideal som han stod för. Att man hör ju att Palmecentret nämns väldigt ofta när jag är ute och reser, när jag träffar olika partners och politiker också, så är det ju tydligt att Palmecentret har blivit ett namn runt om i världen. En organisation som Palmecentret kan spela en annorlunda och ofta väldigt aktiv roll i olika krissituationer. Jag tycker att en av de viktigaste frågorna är verkligen att Palmecentret fortsätter att hålla våra värderingar högt. Det måste handla om internationell solidaritet och mänskliga rättigheter. Det är så viktigt. Och naturligtvis demokratin.
Men det är minst lika viktigt att vi fortsätter att utveckla vårt samarbete med medlemsorganisationerna. Att vi får medlemsorganisationer som känner att Palmecentret verkligen är arbetarrörelsens gemensamma centrum för internationell solidaritet. Att jag tycker att just nu känns det som så många motvindar som blåser och att det gäller att gå samman och vara många och känna att man är stark genom att man är många. Det är att behålla glöden och inse att det är vi människor som har skapat en massa problem i världen just nu. Men då är det också vi människor som kan göra något åt det. Och ser man till att organisera de goda krafterna så kommer de att vinna över de som drar åt fel håll. Och jag tror Palmecentret kan vara med och göra en stor insats här. En utmaning som jag ser, men som kanske också samtidigt är en möjlighet, är att de problem och de utmaningar som vi står inför är mycket mer gemensamma idag än tidigare. Och det har man ju pratat om ganska länge, inte minst i och med liksom den ökade globaliseringen och så. Men det är klart att den uppdelningen i liksom de länder som har och de som inte har, rika och fattiga länder eller utvecklade och outvecklade länder, den gäller ju inte längre. Utan utmaningarna med klimatförändringar, med ökad ojämlikhet och så, de är mycket mer gemensamma idag än någonsin tidigare. Och det tycker jag är såklart en utmaning, för vi måste liksom fundera på hur vi då tillsammans på ett helt annat sätt tar oss an de här utmaningarna. Men också en väldigt stor möjlighet för den globala arbetarrörelsen att agera tillsammans. Jag tror att man ska fortsätta det man gör, att försvara mänskliga rättigheter och ha ett sådant fokus. Det hoppas jag att man fortsätter att verka i Olof Palmes anda, och då är det ju på det här som på områden som verkligen spelar roll för världsfreden också. Det kan verka motigt, men det är viktigt att det finns organisationer som Palmecentret, och de gör nytta och det finns ett gott folkligt stöd, och det är också en jättestor tillgång. Det är att kämpa för demokrati och mänskliga rättigheter, för de är faktiskt idag mer utsatta än de var bara för 20 år sedan när jag var som mest aktiv. Och ett fyrfalt leve för födelsedagsbarnen. Hen leve! Hipp hipp! Hurra! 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 Hurra!